sekunder. Grunt. Det är Tomegäng där. Som cirka en halv mil längre bara en bebar. Den finns tomegäng där också. En mikra med sabbotori. Men det är Eng. Erik Weber har sett klånen i klånen i gang. Eng. Ja, då kommer backen och så är det David. Eng som i ledningen alltså, Weber på andra platsen som kan bli den sjunde som tar full poäng. Och han vill verkligen göra det. Han är på och stöter och trycker poäng och talar om att nu får du flytta dig. Ja, ingen svarar om saker alltså. Det är många danskanaler som är i Eng och är utgångsgivet oss i år till danskanaler på bord. Ja. Eng, så har Erik Weber Hansen vært i alternativ med sin lille rottening. Og så er det David med sin lapsia. Og så er det Bert Bakken. Ja, jeg tror det kan ha vært smart i alle fall, i og med at han hadde tappet redan der. Erik, så det var noe smart å gå ut i alternativet for å ta opp jakten. Nå skal Eng i alternativet. Vi får se om vi klarer å ta igjen det for tappte. Ja, men ingen mer vänker och att hon med en ratter ut i sin fotbollskipen. Vi tar på sin sista runde med Weber Hansen i. Och så är det Roger Bertsen på ett rött. Ja, här kommer han och hanterar det här riktigt snyggt. Med den stora Volvon så håller han den. Ja, jag måste säga, jag imponerar av fotbollskipen. Jätteimponerande, det får du säga. Ja, den spritt fort denna här mellan de två första och tre av fjärde man. Detta går väl i vägen för Tommy Engde. Reiner går ringsamt. Vi kan se med fem minuter i andra platsen gick till Erik.